Nahir, välkommen tillbaka till ÖSK. Hur går dina tankar? Skönt att få det klart nu och kunna börja fokusera på fotbollen igen. Träning imorgon, så det är där jag fokuserar på. Var det ett enkelt val nu att välja ÖSK igen? Ja, det kan man säga. Jag har haft kontakt med Axel hela tiden, hela vägen. Och det här, nu när möjligheten dök upp med allt som händer i världen och jag kände att jag gärna ville vara kvar i Sverige, så var det enkelt val. Du lämnade ju 2018, åkte till Saudiarabien och sen till Cypern. Hur har den tiden utomlands varit? Bra. Spelat mycket i båda klubbarna och det har varit väldigt lärorikt, så det är bara positivt. Och den senaste tiden då med corona och allt det här, hur har det funkat nere på Cypern? Det har inte varit som Sverige direkt, utan det har ju varit karantän för varenda person där. Och vi var ju inlåsta, kan man säga, i lägenheterna i 2 månader. Så det var helt annorlunda jämfört med strategin i Sverige. Så det var vad det var, men nu kan man typ se det som en erfarenhet det också. Så det var tufft men ändå lärorikt också. Och hur har du kunnat hålla igång med träningen? Vi fick program som vi var tvungna att köra, så det var typ träna 6 dagar i veckan, någon form av löpning, någon form av styrka och allt möjligt. Så vi var tvungna att träna med, för att man visste inte om serien skulle fortsätta eller inte, så vi var tvungna att hålla oss i form. Så vad skulle du säga om din egen form just nu? Svårt fråga att svara på, men jag är lätt tränad och jag har ändå hållit igång bra, så jag tror att det kommer gå snabbt för mig. Vad har du för minnen från sist du var här och spelade? Ja, det var inte så jättelänge sedan så, utan jag har många goda minnen. Svårt att säga just någonting, men jag kommer ihåg där, jag tror det var Sirius borta när vi vann och det var otroligt tryck, och sen hade vi Hammarby hemma och när man fick med sig publiken, så det är typ det man kommer ihåg, kan man säga. Du pratar lite om publiken nu. Hur kommer det bli att spela inför tomma läktare, tror du? Tråkigt såklart. Men det gäller att hitta ändå någon form av motivation där. Ja, publiken gör ju alltid sitt, men nu får man hitta någon annan form av motivation. Det är då inte att tänka på det heller. Jag tror inte många tänker på det när man väl spelar. Jag brukar aldrig tänka på publiken så, utan det är så här, ja, när man gör mål eller så, men annars man tänker inte så mycket. Så, men det kommer vara tråkigt att spela fotboll utan dem. Och ÖSK då, truppen, vad tror du om chanserna här nu i Allsvenskan? Bra, många bra spelare och så, många yngre, så det kommer vara kul att få se hur det går och så. Så jag tror många kommer ta för sig. Jag tror inte det ska vara några större problem, jag tror vi har ett bra lag så. Du var ju på plats och tränade här om veckan, och hur var det att jobba med Axel och Jimmy och träna teamet? Ja, det är som att vara hemma. Det var typ så. Ja, man visste ju det mesta. De har ju ändrat lite, lagt på lite grejer och utvecklats också, kan man säga. Men det var som att vara hemma. Det var, man vet vart allt är och hur det funkar, så det var inga problem alls. Det var kul bara. Våra supportrar hade ju lämnat ett litet budskap där dagen efter. Besara till ÖSK nu, stod det på läktaren i banderoll. Vad säger du om det? Ja, det var jättekul. Det är ju, man känner sig uppskattad. Så. När de la det där, så var det så här, sista touchen från ÖSKs sida, kändes som det var det där. Och då bestämde man sig. Då, det är ju så. När man får uppskattning så vill man ge tillbaka. Då signar det. Nahir, varmt välkommen tillbaka. Tack så jättemycket.